Oj, vilken skillnad! Jag tycker det är skitbra ut. Det är en rymd snabb hund där. Jag körde ett pass där vi var tvungna att filma och lämna in. Ser man, jag har kört hälften av tiden. Så ser man nu den här telefonen bara. Så här. Så har man kört 2,5 minuter med svart. Jag kan säga att det får aldrig hända igen. Du har patent på det där nu kanske. Sälja. Nej, det var ju mitt under kvalerna. Det var ju det här när man skulle lämna in film och hålla på. Oh.
problems with that one. Mm. Nej, det är viktigt, eller? Ja, det är lite för mycket på mig. Det är så himla bra att 80. Ja, men vi ska inte maxa. Ja. Teoretiskt är det så, ja.